Varför köper vi fullt varje runda? Varför är du dryg för? Nu är du ju dryg. Jag? Ja, blå. Vad fan jag har gjort? Du pratar ju hela tiden. Den kalla info. Jag har du har inte kalat. Nej. Jag har ju dig, man. Jag kan skicka demo. Jag skickar demo till admin sen. Vad ska du skicka för DM? För du är ju jättedryg mot mig, känner jag. Fan, jag har gjort. Som exakt nu. Det är det här jag menar. Vad har jag gjort för någonting? Du nyss när Gran stod i vid, fan heter det, kyrka uppe på B, så står det ju så nice vinkel och massa skit. Du, vadå? Är det drygt att säga bra vinkel där eller? Nej, men det blir drygt när du håller på och säger såna här kommentarer hela tiden. Du kanske inte fattar det själv, men det stör. Det är ju en superbra off-vägare, bara fett bra vinkel, för jag tänkte att han kommer att vinna. Okay. Han vinner ju med den vinkeln. Come on, ja, jag mutar mig då. Ja, det ska jag göra. Jävlar vad jag har gissat nu. Jag känner bara du. Jag är jättepositiv och ger dig komplimanger. Så kommer du här och skjuter 100% på alla. Jag vill hålla min friendly så mycket admin jag känner. Kung alltså. 100% på alla dig. Oj! Det kommer bli ballad. Vet du mycket hög min körsäng eller? Jag råkade skjuta! Jag kom åt knappen, hoppsan!